Hör ni, jag har ingen aning om varför, men på min TV här just nu när jag har riggat och så här TVn rullar alltid, ehm, men det brukar alltid vara någonting relaterat till grejer som jag tycker om, det är så min algoritm funkar. Just nu på TVn så <laughs> rullar Wimbledons YouTube-kanal med två, två miljoner prenumeranter då, och videon som spelar just nu är Roger Federer vs Novak Djokovic. 2014, Wimbledon-finalen Replayed!

Min fina stämma förtjänar väl en tumme upp. Om inte annat så kanske jag kan ge dig en komplimang här. Vad vacker du är. Det bara tindrar i dina ögon. Som ett barn på julafton. Behåll det barnet inom dig. För den dagen du förlorar det barnet, den dagen förlorar du allt. Fortsätt vara sådär vacker. Hörni, när videon är slut skulle jag uppskatta lite kommentarer ifrån just dig, men Uh, jag finns på Memo där kan ni boka egna låtar som jag improviserar ihop, skriver efter dina önskemål, blir ungefär tre minuter lång. Uh, hälsningar, utskällningar och så vidare och följ mig på Instagram. RealRusk är ett enda ord. Varför pratar du inte om krippa längre? Varför pratar du inte om krippa? Och det har sina skäl. Och jag har ju förklarat det i en video det här blir det sista jag gör om Kripa. för jag har sagt till er att hörni, vill ni ha en analys? Ni får en analys, det blir en till! Så här. Men efter typ såhär 60, 70, 2000 videos så börjar jag känna så att nu har jag ingenting nytt att säga. Visst, ni, de majoriteten vill ha en analys varje gång han säger någonting, men nu sitter jag fast här för att det bara går runt, runt och han pratar om samma saker hela tiden. Ehm, och jag har känt att jag har liksom värjat mig mot allt han har sagt och, och mitt intresse i det här äh, är ju huvudsakligen att, äh, att värja mig från det han säger och, och styra det i rätt riktning. Äh, fast är det verkligen så det gick till? Så här var det ju och så vidare och så vidare. Äh, och sen till slut så kände jag liksom att nu har jag rättat till alla de här tokigheterna som han gång på gång på gång spyr ur sig. Och till och med så pass många gånger att mina följare, och det älskar jag er för, men till och med till den gräns att mina följare varje gång han säger något av de här sakerna, då kan liksom korrigera honom och säga nej fast så är det ju inte. så här gick det ju till, för att mina följare har hört det så jävla många gånger. Så att när Krippa ljuger så vet de när han ljuger, och då kan de säga det till honom. Och då känner jag men mitt syfte är fyllt här, jag har ingenting mer att säga. Äh, och Varje gång, jag har sagt så här flera gånger att det här blir det sista jag gör om Krippa såvida han inte tar mitt namn i sin mun igen. Och då gjorde han ju det, naturligtvis. Samma dag tror jag jag släppte den videon, eller dagen efter. Och, och Rask gör 60 videos. Fast han vill att jag gör det liksom. Och då tänkte jag okej, okay, okej okay, då pratade han med mig och då rättade jag till och sa okej, okay. nästa gång som han drar upp, så länge han inte tar upp något nytt skit, Så han bara sitter och maler samma gamla grejer, för ni vet allting, så kommer jag, så är jag färdig med Krippa, Jag har ingenting mer att tillägga, ingenting mer att säga. För att Krippa lyssnar ju inte på vad jag säger, men det gör ju följarna. Så då blir det lite såhär, ska jag sitta i 60 videos till? och förklara det. Jag känner att ja, men nu har jag velat gå vidare och göra andra grejer, jag har massor som jag vill prata om. Och Så har jag gått vidare och så varje gång jag har gjort det har Krippa börjat prata om mig. Och den här gången var inget undantag nu sist när jag gjorde det. När jag gick ut med en krippa video och sa att det här blir det absolut sista jag säger om Krippa Har ingenting mer att säga. Då, då kom det ju en analys. Eller uh, en analys, nej. Då kom det en video där, där han uh, imiterar mig, uh, så, så är det. Och gör parodi på mig, liksom satir och så vidare. Um, och då fick han ingen respons, och då så går han ännu hårdare och pratar om mig och min fru och våra privata saker på Twitch och videos och så vidare, får ingen respons. Mm. Eh, då måste han till och med göra en analys på en av mina videos, och då tänker han väl att det måste han väl få respons för. Och det fick han inte. Vissa skriver i kommentarsfältet nu kommer det väl en nio timmars video för Rask det kom ingenting ifrån mig. Precis som jag sa att det inte skulle, för jag har ingenting mer att säga. Men folk fortsätter fråga mig, när kommer nästa krippa video När kommer nästa krippa video Och fortsätter att skicka liksom allting tokigt, eh, som han säger om mig. Och då är mitt svar till dem alla, så här, men det blir ingenting mer. Jag har ju sagt att, jaha, vart då har jag missat? Så att jag tänker att jag måste refresh your mind. Eh, jag vet inte vad det var som Krippa sa mig i sin senaste video, men det är flera som, som har frågat mig om inte jag ska försvara min så här, fru. Och, och sådana här saker. Eh, och då undrar jag mot vad, alltså jag har ju förklarat allting gång efter annan, hur det verkligen ligger till. Vi ska se vad det är han säger då. Rask ljuger, hejdå, för att jag kan inte för mitt liv tro att han säger någonting nytt. Eh, varje punkt, i varje avseende har jag liksom sagt nej så här är det, så här upplever jag det. Uh, och sen så tror han att jag ska prata om honom för att han bara fortsätter prata om, om gamla, gamla grejer som liksom är irrelevant idag. Flera år gamla saker, och det, flest, det mesta ljuger han liksom om. Och en sak ska vi bara reda ut, för det är flera som har uh, skrivit till mig och uh, sagt oh, “Finlandsfärjan, din fru”, så här, precis som att hon skulle varit otrogen på en, på en finlandsfärja. Jag vet inte var Krippa hämtade det ifrån, men både jag och min fru har varit otrogna mot varandra tidigare i vårt förhållande, innan vi lärde oss att kommunicera, innan vi lärde oss att hur, vikten av att stå på samma, på samma plats och kommunicera om det, och inte liksom ja, ja, men, ni vet, ett ungt par som bråkar och tjafsar och klarar inte av att lyssna på den andra utan man ska bara höras själv och föra fram sina egna värderingar och sen går man ut, pratar inte med varandra, man är frustrerad och sen så går det åt helvete liksom. Uh, absolut, det har både jag och min fru gjort uh, för väldigt många år sedan uh, när vi var bra mycket yngre uh, och när en relation fortfarande var ny för oss innan vi förstod att man är två i en relation och hur det ska fungera liksom på lika villkor där det är lika viktigt för båda att höras. Min åsikt är inte viktigare än din. Din åsikt är inte viktigare än min. Hur mycket jag än vill prata nu så får jag, måste jag inte bara vara tyst, utan jag måste också lyssna på vad du säger och ta det till mig. För att annars, ja. Och de sakerna förstår man inte man bär på frustrationer och det är ganska vanligt i förhållanden. Eh, och det är ingenting som, som jag, skäms över, det är ingenting som jag mår dåligt över idag, utan det är någonting som vi har gått vidare ifrån och pratat ut om mer än en gång, två gånger. Um, och sen gjort avvägningen men vill vi fortsätta leva med varandra, vill vi inte fortsätta leva med varandra, eller inte. Uh, och sen så har åren bara rullat på, och vår relation har blivit bättre och bättre, och sundare på så vis, att vi kommunicerar bra uh, och så vidare. Och det är någonting som tillhör vårt innersta privatliv, som krippa liksom sitter och lyfter på YouTube i syfte att, så här, jag vet inte vad hans syfte är med det är. Jag tror inte att andra tycker jag är en sämre person för det, för att folk har liknande erfarenheter själva. Om inte annat så förstår de hur det kan bli så. Liksom. Jag vet inte vad, vad hans syfte är med det, eller om han tror att jag skäms över det eller inte, men jag sitter ju bara och ser en vuxen man som inte ser gränser och såhär, är han så pass dum att han inte förstår hur det här inte hör hemma på nätet? Jag vet inte, de flesta ser ju hur korkad han är när han gör de här sakerna. Och det tycker jag talar för sig själv, och då behöver man ju liksom inte säga så särskilt mycket. Men jag har även pratat om det här i tidigare videos också, för de som verkligen har sett alla krippa videos. Så att, ska du inte försvara din fru när han säger sådana här saker? Och så vidare, Jag vet inte, vi har varit otrogna mot varandra. Men aldrig har det hänt på en båt. Jag vet inte var han hämtar det ifrån eller var han får det ifrån. Men hade så varit hade jag inte haft någonting att förlora på att säga det. En gång var på en konsert, för min egen del, uh, Therese del ska jag inte prata om för att det kanske hon inte har lust att jag sitter och yttrar här, men det är inte på en båt. Hon har varit en kryssning en gång, och det var med hennes arbete, med hennes kollegor. Uh, och då låg hon i hytten hela kvällen och hon pratade och ringde till mig flera gånger för att vi åkte hem till Doris och Kristian och så där, jag grabbade den helgen, och hade jättegod kommunikation, så att jag vet inte när... Eh, och då litade jag även på henne. Så jag vet inte, det spelar inte mig så stor roll, han bara drar saker ur arslet, hävdar det som sanning som han alltid gör, även om det finns ett uns av sanning i någonting, så ljuger han om hur det går till så att det blir en lugn när han inte behöver göra det till en lögn. Jag vet inte vad hans syfte med det är eller vad de försöker. Jag skäms inte för det, tvärtom, jag kan gladeligen prata om det. Jag kan prata om det mesta hos mig själv. Och framförallt saker som jag har gått vidare ifrån. Och då berättar jag gladeligen och delar med mig hur jag gick vidare därifrån. Jag förklarar till exempel att idag förstår vi varandra, vi kan kommunicera, vi förstår att man är två i ett förhållande. Och jag förklarar hur vi har gått vidare, hur det funkar då och hur det funkar nu, så att folk förstår. Jag kan jättegärna göra det. Så att jag vet inte om man tror att it gets to me, för att för mig är det uppenbart att han försöker verkligen att strike a nerve hos mig. Men han gör inte det, för jag har liksom förklarat allting och jag upplever det så att den här videon är helt enkelt bara till er som undrar varför kommer inte flera videos som Krippa? Um, och sen så ska jag se det här nu för att jag har ju fått det här om kryssning och skit efter Krippas senaste videos. Jag ska snabbt bara titta vad han pratar om. Shit Kenny det vart jag är då? Full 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 chans att... Men nu vill jag se Crippa prata för jag har ju redan pratat. Liksom. Det har ni sett han gör det är att spinna nät i folks huvuden eh, och få folk att tro på det. För Han är en manipulatör av rang. Det här är riktigt jävla komiskt. Tycker faktiskt jag. Det är så här att, eh, Olof K. Gustafsson har ju cirkulerat som ett fenomen på internet. och Han har ju då varit eh, involverad i Escobar-familjen vilket har gjort att det har funnits väldigt mycket alltså mystik runt honom. Han har lyckats ta sig in i folks huvuden för att han har kunnat visa upp en livsstil som är jävligt svår att leva om man inte har några pengar. Han har visat upp lyxklockor. Han har varit i olika länder, han har haft eh, fint boende i Dubai och sådana här saker. Och det är ganska komiskt att eh, Rask tror att han ska kunna bestämma om vilka kreatörer som inte ska finnas på internet. Det... Jag vet inte vad han tror, men hela min video där, förstår ni nu vad jag menar med att jag upplever det som att Klo och, och Kripper är bros eller? Uh, men jag gjorde helt enkelt en video där jag delar med mig av varför jag tycker det är en dålig idé av Klo att släppa den och sen så vädjade jag honom till att släppa den, in, släpp den inte. Uh, och sen får han göra en egen avvägning och val. Och det gjorde han ju, videon var ju släppt. Det är ju beviset på att jag sitter inte och bestämmer. Jag kan bara tycka och tänka, vilket är precis vad jag har gjort. Jag la fram min åsikt och uppenbarligen så tyckte ju en stor majoritet som jag. Jag vet inte om ni går in och tittar på den här intervjun med Olof uh, på Clues kanal och läser kommentarerna. De flesta uppskattar det nu inte. Och de flesta skriver att det hade jag kunnat vara utan, precis som jag trodde. Eh, jag gjorde en avvägning, vad kommer det hända? Och på varenda punkt så blev det ju. På varenda punkt i varje avseende så blev det ju så. Det är att, eh, den här videon bygger enbart egentligen på att kasta skit på Clue News, för att eh, det är så. Här... Och enda anledningen till att jag tittar på det här nu överhuvudtaget är för att ni vill att jag ska bemöta, eller försvara, min fru, är det flera som har sagt. Att han har ju då startat en egen Youtube-kanal som heter Rask News då han ska ta hela Youtube-Sverige med storm genom att bedriva... Det har jag aldrig påstått, utan här lägger han orden i munnen på mig säger något som jag inte har sagt. Utan jag har helt enkelt gjort det väldigt klart och tydligt för alla som har använt sina och öron, för då har jag förklarat, satt ner i lugn och ro eh, med sans och förklarat att det här är inget annat än en simpel skvallerkanal på en social medieplattform Ta det för vad det är. Jag kan inte vara opartisk, eh, ibland kanske det lyser igenom vad jag tycker, men jag behöver ju inte nödvändigtvis skylta med det. Eh, och det är det jag har sagt. Här säger jag att jag ska ta YouTube-Sverige med storm och så vidare, det har aldrig jag sagt. Det är saker som han hittar på en kanal och leverera nyheter i toppklass. Men problemet... Det har jag aldrig heller sagt att jag ska göra, utan tvärtom har jag sagt att, ja titta här, 1.Cuz spelar golf, är en nyhet. Eller Samir och Viktor och släppte en ny låt. Alltså det är på den nivån det ligger. Och det har jag gjort väldigt klart och tydligt. Det är, en, det är en skvallerkanal på en social medieplattform. Ta det för vad det är. Jag har aldrig sagt att jag ska leverera nyheter av toppklass och ta YouTube-Sverige med storm. Jag har aldrig ens antytt att det är min intention, utan det är Krippa som påstår det. Det är så här att eh, den här idén kommer ju då ifrån eh, bland annat eh, Anjo och andra människor i den här sekten. Att eh, de vill att rass ska finnas på internet som en nyhetskanal på grund av att eh, han är så jävla lätt att manipulera och lätt att styra. <här> Men snälla Krippa, det här var en helt egen idé. Uh, Anjo är expert på att gräva och rota. Jag är inte det. Anjo, om du orkar gräva fram Uh, i, i våran grupp där jag frågar er, jag skriver typ uttryckligen, jag har funderat nu och gått och sugit på det här ett tag. Bör jag göra den temporära kanalen till en nyhetskanal när jag är tillbaka? Och det Jocka och anjo svar då är det inte JA, JA! Utan Anjo frågar jag, skulle du orka det? Skulle du orka maintainare, upprätthålla det? Och sen så pratar vi i, Anny får jättegärna leta upp det i vår grupp, för där chattar vi dagligen om allt och inget, högt och lågt. Där lyfter jag själv fram och frågar om de tycker att det är en bra idé. Och tydligare bevis kan det ju inte bli, och det kan ju Anny gärna få rota fram om man orkar, för jag hittar inte sånt, jag vet inte hur de söker upp det. Men det finns, och det kan jag bevisa. Om de om bara orkar gräva upp det. Så där Rask då har gjort det att skapa en partisk nyhetskanal. Så så fort han bara har aldrig sagt något annat. Prata om kreatörer som han tycker om, så har han väldigt, väldigt svårt att säga något negativt och han spinner ganska mycket på att det hade kunnat vara så här. OneCuz är någon som jag inte stödjer alls. Jag anser att han rappar om saker som jag inte kan... Nu stängs tvn av, står det? är inte bra. Du ser inte vad fan jag gör. Hans texter speglar värderingar och åsikter som jag inte alls kan stå för och jag är väl inget jättefan av honom liksom. Men jag sitter med ett leende på läpparna och, och kolla här, OneCast spelar golf. Klart OneCast ska spela golf. Lycka till med golfen. Till OneCast, är ni med? Jag sa att jag inte nödvändigtvis behöver skylta med vad jag tycker och vad jag tänker. Det är av just de här skälen som jag redan innan det hände, som jag sa alla de här grejerna. Men det är till trots då, så verkar folk inte ha lyssnat. Jag tror det är så här. men vi får inte glömma att den här personen har gjort så här innan. Ni förstår, jag försöker hela tiden prata runt. Se mig inte som CNN eller ABC News, utan se mig mer som TMC's aftershow. Där de sitter i grupp och diskuterar de senaste paparazzibilderna bilderna på kändisar som har gått upp lite i vikt, eller börjat använda en ny produkt och sådana saker. Det är på den nivån det ligger. För att det är, det är vad det är. Större ambitioner så har jag inte med min nyhetskanal och att människor liksom inte ska se att hans nyheter är partiska, och kan avskyr ju och... Det har jag aldrig sagt, utan jag har till och med förklarat för alla människor att de, de kan vara partiska, men jag ska försöka att det inte ska lysa igenom. Att försöka att det inte ska lysa igenom är inte att säga det kommer aldrig någonsin lysa igenom, utan det är ju som att säga det kommer kanske ibland lysa igenom, men jag ska försöka, för det är just, just vad jag sa. Krippa hittar ju på egna ord här. Han, när han pratar, får han låta som att jag bestämde för att jag ska svepa hela jävla Sverige av fötterna med min nya YouTube-kanal och leverera fantastiska nyheter. Det är ju motsatsen i princip till vad jag faktiskt har sagt. Och det som håller på att hända nu är ju då att man vill avsluta Clues eh, YouTube-karriär, man vill alltså... Nej, utan det är Clue som håller på att avsluta sin YouTube-karriär. Varför tror ni att, hörni, vilken vän på plattformen har Clue kvar? Som han har varit vän med genom åren. Uh, och då kan ni jämföra oss andra som ni tycker bara ägnar med drama, vi har ju till skillnad från Clue faktiskt försonats allihopa, alla utom honom, med varandra. Jag och Wörs har ingen beef idag, vi har till och med pratat och sagt att vi var unga små odugliga skitungar och kunde ha varit bättre. Scors att den beefen, um, Lokal skrev till mig, bad om ursäkt för hur han har uppfört sig och sen dess har vi inte haft någon mer kontakt eller varit osams eller någonting. Um, och trots att jag har refererat till den han var så verkar han ju stå för det, för han säger ju ingenting. Precis som jag, jag står för det jag har gjort, även om det inte är den jag är idag. Så verkar kanske lokal vara någonstans. Det är inte så insatt i lokal så jag vet inte så mycket. Jag och Anjo har varit sams. Vi har inte varit av och på, av och på som alla verkar förlåta. Jag och Anjo var osams, alltid. Sen blev vi vänner och har sedan dess varit vänner. Vi har aldrig blivit osams sen vi blev vänner, utan jag och Anjo har nu varit kamrater i flera år. Jock, jag har jag varit vän med hela tiden, har aldrig ens haft någon dispute med. Um, och så vidare, så att om man ser på det med opartiska ögon, vilket är svårt för mig att säga för att jag har en ytterst stor inblandning i det här, men, men om ni ska se på det med era ögon så ber jag er titta på vilka har eh, försonats med de man har bifat med och vem har inte en enda vän kvar? Vem sitter och laddar upp stories där man säger att man är missförstådd? och inte ser de sakerna som folk tycker är tokiga med en. och det är därför shit showen pågår. Då hade jag, om jag såg det med de ögonen, ändå kanske litat lite mer på de människorna som har försonats och blivit vänner med sina gamla tidigare fiender. Inte med alla, vissa har man blivit vänner med, vissa har man bara squashat bifen och tagit i hand liksom. Uh. Clue skaffar sig bara fler och fler ovänner, folk som är av sig i DM och det där som... alltså, hörni, allvarligt talat nu. Jag minns inte vem det var, jag skrev det till någon kompis redan igår, men när jag kom ut ur en affär som jag hade handlat i igår, Killen i kassan stod och tittade på mig ganska länge, jag tyckte fan obehagligt obehagligt, varför tittar han så här på mig? Som att han säger, jag vet inte, äh, men sen när han hade sagt någonting förstod jag att han stod ju bara och funderade på om han skulle säga någonting eller inte. Men först tänkte jag, vad fan, ska jag få en skruvmejsel i, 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 uh, i, i höften här eller ska jag ge mig en kram eller, eller, eller har han bara lite muskelryckningar i ansiktet? Men då sa han till slut så här, då tittade han till slut med mig i ögonen, då vet ni vad han sa? Alltså Clue. Shit, sa Alltså, Klu, shit, sa Det var det enda han sa! Jag gick där utifrån och höll på att skratta ihjäl mig. Jag var tvungen att skriva till alla jag känner. Hörr, ni vet ni vad snubben inne på affären? Snubben i kassan inne på affären, precis! Klu, alltså shit. <laughs> Och det, jag tänker, det är inte för ingenting, tänker jag. För jag menar, det jag har gjort, eh, det enda jag inte har lagt fram bevis på och sagt så här, det är ju det här med Olofs pappa så alltså, det pratar jag inte om, vi bort, går bort från det. Det enda jag har gjort är att prata om erfarenheten med klo som jag har haft, erfarenheter jag har vittnat om, andra med klo och hur han då själv har betett sig. Jag har tidigare refererat till hur han har betett sig under tidigare draman och jämfört det med hur han beter sig nu, sett om det är någon faktisk förändring, eller om han sitter med offerkoftan på som alltid och är förbannad för att han tror att han är missförstådd, när det i själva verket är han som missförstår situationen, när han missar hela poänger till och med. Uh. Ja, jag vet fan nu har jag pratat så mycket så jag vet inte ens vad min poäng var. Ta allting som han har byggt upp för man, man anser inte att han ska finnas kvar på internet i samma jo. som... Jo! Har... Bra, jag var tvungen att lyssna Det var min poäng, så att med alla de här sakerna i tanken så är det inte jag, och vi som har bestämt utan vi använder våra plattformar till att prata om hur vi tycker. Sen kan ju folk då hålla med oss eller inte. Får det inte att låta som att våra kanaler är någon sorts jävla snurrande svartvit spiral alla ska hata Cluu alla ska åta Clue, utan folk har ju egna hjärnor, kan koppla ihop egna trådar. Se hur det har varit tidigare, jämföra med nu, är det någon skillnad? Nej. Um, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Nu är Clue på semester, nu har han polisanmält oss för trakasserier på nätet och det har han gjort efter att han har tagit bort DeVin för alla hans 180, vad det nu är, tusen följare, har legat som baronen, idioten och förtalsligan. De andra låg i flera veckor, jag låg väl under bara några dagar tror jag. Men kom igen. Och det är de där sakerna jag menar med att han är som fucking snake alltså. Alla, varför tror ni att han kallas för ormen? Va? Och sen försöker han fokus förflytta i allt. Varje gång han har det hett om öronen så ska han skifta över och skjuta över till någon annan. Vare sig det är ”kolla på analysas, och eller det här åh, ”han har inga bevis, inga bevis, okej okay, det var uppgjort då, men Rask har inga bevis”. Okej, okay, Rasks poäng kom fram. Men, men, men det pratar han inte om, det förstår han inte ens att han be bekräftar min poäng, det begriper karln inte ens. Utan då vill han att jag ska bevisa något som redan har bevisats. Mitt syfte med att ens lyfta det var för att få folk att förstå att det var uppgjort redan sen innan och det har han ju själv bekräftat. Sen om jag nu kommer kunna visa bevis eller inte, det är bara en bonus. Jag jobbar hårt ska ni veta. Jag ligger inte på latsidan. Men! Folk är less bara på Klo och det är han själv som har grävt den graven. Det är inte mitt fel, det är inte Anjos fel. Det enda vi har gjort är att påtala det som har skett hela tiden och sen har ju folk bildat sig åsikter ut efter det. Men då skulle väl Klo ha tänkt sig för själv då kanske? mig? Det är så här att... här Olof K sitter nu häktad i Spanien, riskerar 2000 års fängelse, men man får inte heller glömma att han inte är dömd. Han är överhuvudtaget inte dömd på en enda punkt av de punkterna som han faktiskt är anklagad för. Det är ingen som har sagt, utan jag är väldigt noga varje gång jag pratar om, om Olof, att säga att han är åtalad på 150... Han sitter häktad misstänkt för 150 olika åtalspunkter. Det är det jag säger. Jag säger också att han riskerar. 2050 år i fängelse. Det är det jag säger. Det här poängterar du något som jag så, Jag vet inte. YouTube-karriär man vill alltså ta allting som han har byggt upp för man, man anser inte att han ska finnas kvar på... In... <laughs> Okej, okay, så att Klo ska alltså kunna bete sig hur han vill. Ljuga för sina följare och, och idioten och baronen och sekten, opartisk. Nols egna lilla youtube-stjärna liksom. Mm. Uh, um... Vad är det mer? Jag vet inte, det har, inget av det han säger går ihop. Och sen så vill många som önskar mig tråkiga saker jämför du är inte bättre själv, du är inte bättre själv, men därför klarar jag det redan innan. Nu kommer jag göra en ny nyhetskanal, där är jag partisk, kanske lyser igenom ibland. Ska försöka inte skylta. Kommer inte vara särskilt seriös, det är en skvallerkanal. Och raskt ska svepa youtube-Sverige av fötterna. Nyheter av toppklass. Jag har inte sagt de här sakerna alls, utan jag säger och förklarar mina intentioner, vad jag tycker och hur jag tänker. Eh, och sen så får man ju då lyssna på det, om man ska lyssna på det andra också. I samma drev som de har gjort mot mig. Det är så här att det här är ju insikten, han, han ser inte samma drev de har gjort mot mig och det är lite det här jag menar att det är ingen idé att förklara för Krippa eller prata om honom mer. För han förstår inte de här sakerna. Han tror att han är utsatt för ett drev. Han förstår inte att han själv har format folks åsikter om honom. Han har gjort sig till landets hittills största meme. Så är det ju. Det har han jobbat ihop själv. Häktad i Spanien riskerar 2000 års fängelse men man får inte heller glömma att han inte är dömd. Han är överhuvudtaget inte dömd på en enda punkt av de punkterna som han faktiskt är anklagad för. Nej, det är det jag säger. Är det lämpligt att lyfta en man som sitter häktad och, eh, och riskerar 2050 år på 150 åtalspunkter? Det är mina ord. Jag har inte sagt att han är inlåst och straffet är fastslaget. För det är så du får att låta när du pratar så här. Och det kan jag inte tänka att det är med annat än avsikt, tyvärr. Och i Sverige så är man ju faktiskt oskyldig tills till att man har blivit dömd till små Ja, men Olof sitter ju inte i Sverige. Och han ska inte heller hit. Han sitter ju i Spanien. Vi pratar ju inte om Sverige nu. Men även om vi gjorde det så pratar ju du som om jag har uttryckt mig på ett sätt som jag inte har mot, så alltså, satsen har bevisats. Det är ju liksom inte England. Där är man istället skyldig tills man eh, kan bevisa att man inte har gjort de här grejerna. Men ändå så tycker Klo eh, ändå så tycker Klo att det är värt att ta upp det här. Men varför pratar de om Sverige? Sverige är ju inte ens en del av den här ekvationen. Han blev anmäld för brott här av sin advokat och de sa, det finns inget brott här och vi vill inte ha karln. Hit ska han ju inte. Han kommer ju inte komma hit som det ser ut just nu. Han får ju bli kvar i Spanien eller åka till USA där han får ha sin rättegång. Sverige är ju inte en del av den här ekvationen, så då behöver vi inte heller prata om Sverige. Det är det här jag menar, det är ingen idé att ha en... Kan man diskutera någonting med den här karln? Och det får man ju acceptera, jag tycker att det är bra att man lyfter fram den här frågan och ändå, får ta reda på lite vad som har hänt. Men det tycker jag absolut inte Rask, för att nu har han fått så in i helvete mycket hy! Jag tycker det är bra om man tar reda på vad som har hänt, om man hade gjort den här intervjun med Olof och faktiskt hade fått reda på någonting. De saker som faktiskt är av intresse säger Olof att han inte kan prata om. Och sen börjar Clue ställa en dramarelaterad fråga istället, och där man redan kan förutspå svaret redan innan man ens har fått det. Och det är ju hela min poäng. Så han ska bestämma vilka kreatörer som ska finnas på internet, vem som... Det har jag aldrig sagt att jag gör. Jag har uttryckt min åsikt och delat med vad jag tycker. Släpp inte den här videon, för då kommer det bli så här Och sen släppte han den och då blev det så där lägga upp vad, eller vem som ska tala. Och det är det här som är farligt när man ger en... Alla får tala. Jag har inte sagt att någon inte ska tala. Eh, så även Klo får tala. Men nu kanske du menar Olof då? Olof har talat. Det jag sa att kommer Olof att tala nu, kommer vi inte föra någonting nytt som vi inte har hört innan. Fick vi höra något nytt som vi inte har hört innan? Nej. Utan när Olof ännu en gång fick tala, så var det precis som varje annan gång han har talat. Ingen fick ut någonting av det annat en slösad tid. Kreatör, som en en gång har varit på en väldigt dålig plats. Förstått att han sitter här och försvarar Olof K? Alltså det verkar som att ingen ens vill se det här, så vem är det du försvarade inför? Vem fick ut något av den här Olof-intervjun? Och till vilken nytta var det? Helt uppenbart att Klo gjorde det bara för att han trodde att han skulle få världens skjuts av att Olof figurerar på hans kanal. Därför sökte han upp Olof, därför blev den här intervjun till och Olof är inte den som säger nej för Olof når ju ut när ingen annan pratar om honom. Eller hur? Win-win för de båda. Men hur hade det sett ut och låtit om Klo hade sagt det? Nej. Ja. Olof ringde spontant från en insmugglad telefon i fängelset. Var numret inlagt på telefonen? Eller Olof kan ju inte ha fått numret innan för du hade ju ingen aning om att han skulle ringa. Eller hur gick det till bara? Hur Varför hade Olof bara en chans om telefonen var insmugglad? Det är mycket såna här saker som jag undrar över. Uh, Internet, ...luft, och det som händer när man ger honom luft är att han tänker inte på att han faller tillbaka på exakt samma jävla ruta som han en gång var på. Och jag kommer gå in lite senare i den här videon på vad det är som håller på att ske. Och uh, han kan tala. Jag har gjort virus som krippa, mjölkat sönder det. det. Det är många av oss som har gjort det. Några videos. Alltså för fan vilken inception. Han analyserar en analys, och jag analyserar hans analys. Det blir alltså fyra videos på varann. Först min, som Simon analyserar. Som sen Krippa analyserar, som jag igen, analyserar som du har producerat som man kan skratta åt. Och det är de här när du imiterar alla oss. Men eh, Rask har ju faktiskt gjort videos där han har anklagat mig för väldigt grova saker. Nej, skillnaden på mig och Simon där, eh, som jag sa i min video där jag försvarade mot Simon, är att Simon sitter och gör no nöjescontent, han gör parodi och allt sånt, för att han har ingen personlig involvement i det. Eh, Krippa menar att Simon sitter och gör roligt content på det, men Rask sitter och sprider lögner. Det jag då alltså gör är att värja mig emot krippas lugner om mig, och Simon gör nöjesvideos. Det var därför jag sa att alla får göra videos, det säger inget om. Men om jag måste försvara det så tycker jag kanske att det är lite mer försvarligt att sitta och värja sig mot snubben som under flera år har anklagat hela din släkt för att vara smuts, ända ner i deras liksom, grund och botten. Än um, att man sa, pratar om honom det Crippe som som nämnt ditt namn eller ens vet vem du är. Det tycker jag inte är samma sak, och det är klart att Krippa är intresserad för att det är honom saken gäller. Han har suttit och fan ljugit om hur jag har betett mig på fester, eller vad jag har gjort och inte eller saker som har hänt och inte. Sen sitter jag och värjer mig mot det. Och Simon gör parodi på det, men det är kul tycker Krippa för att det ligger ju långt bort från sanningen och det skadar ju inte så mycket. Krippa får jag helt enkelt förstå att du har pratat om mig i alla år. Som, ja, visst, folk har tyckt att jag är besatt nu, men folk vallfärdar till min Instagram, för bara Krippa fiser för att han har pratat om varenda grej jag har gjort i alla år i videos, i stories, i livestreams, på sociala medier, kränkande, hånfulla saker. Flashback har han dragit saker och hävdat som sanning för min flashback-tråd medan han har ett enormt problem med sin egen flashback-tråd. och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det är grovt skattebrott, det är pengatvätt och det är andra eh, brott som att eh, jag säljer narkotika, håller på med narkotika och eh, doping och allting sånt här. Och sen det... Har jag sagt att han säljer narkotika? Jag har sagt att han ägnar sig åt skattebrott, men det har jag sagt efter att han själv har suttit i en livestream och sagt att jag bor inte i Sverige längre. Jag betalar inte skatt i Sverige. Och det sa jag då efter att jag kollade upp. Jo, men han är ju visst för fan, bor visst i Sverige. Han är skriven här. Då ska han väl skatta på allt han också tjänar. Jag är alltså, till skillnad från krippa har jag lyssnat på vad han har sagt. Och sen men du det här. Hissen går inte hela vägen upp. Jag har blivit dömd för att man har hittat narkotika och doping mitt hem, men jag har aldrig blivit dömd för att ha det i kroppen. Så man kan inte anklaga mig för saker som inte, som inte existerar eller har hänt. Och det är likadant när det kommer till de här skatterna. <här> ja, men sen har jag ju pratat om den här bilden också, där du står på fest med en telefon med en lina framför. Eller när du står på en nattklubb, pupiller, ögonen står som råttpittar, helt larmad och bara gapar och skriker. Eh, pengatvätten, det här är ju någonting som sekten då har skapat för att man vill försöka sänka min YouTube-karriär och de säger då att jag ska ta har, ni, pengar i har inte ni själva hört eh, telefonsamtalet där Krippa och Jocke pratar? Ett samtal som Krippa tror aldrig kommer se dagens ljus. Där berättar Jocke att Eko ställt frågor, eller att han måste och Han bara, Nej, så skulle aldrig någon i familjen göra. Hade man Det jag har sagt då, hade man haft rent mjöl i påsen? Så hade man ju sagt, ja men gör det, ja, vad fan snackar de, om, ja, vadå fiffel, vad pratar de Inte bli rädd som fan och vad, vadå varför det, vadå det? och så, vad är det för refererar till. Men det är ju ett samtal vi alla har hört. Då är det svårt att tro något annat, grippa och åkt runt i Dubai, Dubai och växlat klockor, Rolex-klockor mot sedelvibbar åkt hem och tvättat dem i olika företag. och sånt där. och, eh, och tvättat dem i olika företag. ...om ...att man inte ska manipulera sin publik. Man, det är ju för fan exakt det du gör med felaktig information! Du kan inte gå ut och sätta det på din YouTube-kanal, prata och analysera och lägga fram saker och ting som du tror har hänt för att du har hört det från din granne. <laughs> Det har jag inte gjort heller, utan allt jag har pratat om har jag sett konkreta bevis på. Alltså hörni, krippa Annie har gjort en video på sin YouTube-kanal där han visar prints från din bank. Där de här summorna kommer in och skickas vidare. Mera konkret än så kan det alltså inte bli. Och det är utefter de bevisen jag talar. Du, till skillnad från oss, sitter ju bara och snackar. Eller har du presenterat någonting? Och här är det inte ens jag som har gått ut med, jag har ju bara pratat om det som Annie har gått ut med till exempel. Så att här är ju bara uppenbart att du är basaltig på mig. För att det kommer ju inte från mig, jag pratar ju bara om det som, och det har jag ju sagt hela tiden. Jag vet mycket mer än vad jag pratar om, men jag pratar bara om det som finns ute. Det är det jag har sagt hela tiden, och så har jag ju också bara gjort. Eller att du har hört det från någon kollega på Tessans jobb. För vi vet ju varför du alltid vill att Tessan ska vara hemma, det är för att hon inte ska springa från hytt B2 till hytt 64 och träffa nya killar. Nej, jag menar, var jag, jag, var, nu vet jag inte vad Krippa menar. Nu vill, säger han att jag vill att Tessan alltid ska vara hemma. Tessan, jag har aldrig kan Tessan i mitt liv. Vad konstigt det kändes, Therese. Uh, alldeles nyss sa du ju själv att jag vill att Therese ska jobba så mycket som möjligt, så att jag bara kan ligga hemma i kalsongerna och låta mig. Hur ska du ha det, Krippa? Utan du tar det lite passar. Nu passar det att säga så här, så då säger du så. Men en annan gång passade det att säga så, så då, då sa du så. Eh, Therese har semester nu. Eh, och innan det var hon sjukskriven på grund av att hon hade påbörjat eh, traumabehandling efter det som vi upplevde med Astrid och tyckte att det blev otroligt jobbigt. Eh, och fick vara hemma en, en stund. Eh, Förstår ni vad jag menar med att, att här, grejer som tillhör vårt innersta privatliv som jag inte ens pratar om på YouTube som Krippa bara drar upp? Ja, men det här då? Det här då? Det, det är fokusförflyttning i sitt renaste sin renaste form. Han sitter i en jättejobbig sits nu. Där han har trasslat in sig i sina egna lögner. Då sitter han och pratar om ifall min fru har varit otrogen eller inte. Eller spekulerar i att om jag vill att hon är hemma eller inte. Och sådana här saker. Han är så frustrerad, han sitter och skriker rakt ut karn När han pratar om de här grejerna. Det är så äckligt. Eh, här pratar han alltså om hur jag manipulerar mina följare. Under tiden som han försöker få mig att se smutsig ut på grund av något som min fru supposedly ska, enligt honom, ha gjort. Han, han försöker alltså inför sina följare få mig att se dålig ut på grund av något som han påstår att min fru har gjort som hon inte ens har. Det är väl manipulation. Men där sitter du och pratar om hur manipulativ jag är. När jag till och med belyser sådana här saker. Här gör han det här för att det här och det här och det här. Jag försöker ändå hålla mig till liksom vad som faktiskt har hänt och referera tillbaka till saker så att jag ska ha trovärdighet. Du drar ju skit ur ärslet och kan ju inte visa fo att du har fog för någonting du säger. Det är nog bara det simplaste, äckligaste paret som finns som har lagt ut sån information på internet. Min fru var otrogen på en båt två gånger med en chef. Han var inte ifrån Sverige. Det har jag aldrig lagt upp. Jag har aldrig lagt upp en sån video. Aldrig har jag lagt upp en sån video. Och personen min fru var otrogen med var inte heller en chef. Jag, jag, jag vet inte, här måste jag alltså sitta och redogöra för, för saker som så här, skulle någon av, jag har ingenting emot att prata om det för jag är en väldigt öppen person. Men jag tror helt ärligt att en stor majoritet, en överväldigande majoritet, skulle inte ha så god lust att diskutera sådana här saker inför tusentals människor på nätet. Ja. Men jag är fine med det, och jag har inga problem med det. Men det är väl därför Krippa tror att han kommer åt någonting när han gör det. Men där vill jag bara tvärtom belysa hur äckligt det är. För hur bevisar det att du har rätt i någonting du säger? Det här tillför ju bara, tror du, skada. Det är ditt enda syfte. Och det säger en hel del om den destruktiva personen du är och hur äckligt du kommunicerar och vilka äckliga sätt du har för att få ditt fram till vilket pris. Den vidrigaste, kladdigaste typen av människa, det är någon som, säger att man är vänner, man har det bra, sen blir man ovänner. Då måste den människan det räcker inte med att man inte pratar med honom utan man måste ljuga och hitta på saker om personen. Och det blir ju så bara, dude, är vi vuxna eller går vi på, på dagis liksom? Eller, hur, förstår ni? Det säger ju allt om en person, vilken äcklig, flottig, i formen du stöpte i din jävel liksom. Uh, han ser ju inte hur äckligt det är att i dagens ljus fokus förflytta och dra upp sådana här saker för någons innersta, innersta, mörkaste privatliv, lägga ut det på nätet, hävdar det som sanning för att vi har varit otrogna. Det är det enda i allt det här som man hävdar som har varit sant. Jag har tidigare pratat om det, eh, absolut, när eh, jag har tvingats att göra så att göra för att rätta till lugner och felaktigheter. Vi har en jättetrött sig här ute som ni kanske gör. Men han är så äcklig i sitt sätt att föra sig. Och det här är verkligen den sista videon jag gör om Krippa Så länge det inte kommer ut helt nya lugner och så vidare. För att det är så kladdigt. Hans aura är brun, svart och kladdig och luktar fimp, typ. Wow vilken sticky negativity alltså. Usch! Eller att man stod och steker sin egen skit. trovärdigheten är liksom här nere. Jag... Det har jag gjort. Jag var 8-9 år och växte upp i ett hem. Tack vare det hade jag inga ögon på mig. Jag kunde gå och ta pengar i pappas plånbok, göra vad fan jag ville för det hände stora grejer runt omkring mig av bekymmer som var tvungna att lösas, som var viktigare än att hålla koll på vad grabbarna och hans polare gjorde. Vi gjorde allt ifrån att steka en skitkorv till att, eh, ja vad fan gjorde vi inte? Alltså vi jagade barn på området där vi bodde, vi tejpade fast moraknivar längst ut på pinnar, sprang runt på vårt område, sju, åtta år, skrek vi ska ut och mörda barn, vi ska ut och mörda barn. Och vi förstod inga konsekvenser, vi var helt lämnade till våra own devices. Det enda som satte gränser för vad vi gjorde om dagarna var vår fantasi. Kom in på en dum idé? Hey, let's try, Fanns ser en stekt skitkorv ut? Let's find out. Um, alltså, jag Crippa, jag var 9. Jag är 34 år. I, år i år. Det är alltså 25 år sedan då. Jag vet inte hur det är det relevant något som jag gjorde i egenskap av 9-åring för 25 år sedan. Eller hur det är det jämförbart med något som du ägnar dig åt idag, eller varför det ska lyftas överhuvudtaget? Men en liten rolig anekdot, om man är lagd åt det hållet. Jag vill bara poängtera det att det här är ju riktigt sjukt att man då kan sätta sig och producera en sån här video för att man ska försöka vinna titt Så att på grund av att jag stekte en skitkorv när jag var nio år, ska jag hela, förresten av mitt vuxna liv, inte kunna göra någonting någonsin för att jag stekte en skitkorv när jag var nio år? <laughs> alltså! Är det på den här nivån vi är på. Jag kan inte lyfta en problematisk sak i en Youtube-video 2024 för att jag steg en skitkorv 1999. Eller vad menar du? Danas, förtroende när man själv har varit exakt på den här platsen och du kommer hamna exakt på den här platsen, igen tror du att du ska utnyttja varandra i en jävla situation. Fråga Olof. Alltså, hans hat brinner i hans ögon när han sitter och tittar på det här. Jag tycker mig kunna se det. Hur ska och... jag Jag, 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 jag här. Alltså, segla iväg. Jag vet ju att du kommer aldrig åka någon lyxbåt. utan du kommer att få paddla en gummibåt. Men är du ledsen för att um, Olof hörde av sig till Clue istället för att höra av sig till din pissiga jävla YouTube-kanal. Nej, för att eh, Olof hade kunnat avstå med, sig men jag hade inte nåt. Jag gjorde en intervju med Olof, den bestämde jag för att inte publicera. Olof log på mig. Ja, vadå tönt? Det är klart, ha ut den och ut det här. Olof ville att den skulle ut. Det var inte så att det inte spelar roll för honom. Utan han var purken när jag sa att det inte blir någonting. Han vet att, ja, ja, men det, är klo, ja men det är klart det är. Men nu var det ju Clue, som, <laughs> ja, jag orkar inte som du då har skapat på grund av att sekten vill att du ska göra partiska, vad heter det, nyheter. Anjo, snälla, hjälp mig att gräva fram det jag frågar. Visa datum och tid och allting, när jag frågar. Ska jag starta en YouTube-kanal, tror ni? Så får folk se, för att Krippa menade ju att du och Jocke satt och snackade om det i en, vi, eller i en video, i, vid matbordet i Sälen. Det var aldrig något ni presenterade för mig, jag har inte fått höra det. Det är något som Krippa har sagt bara. Um, men det finns alltså i skrift, där jag frågar, tycker ni. För att de är mina vänner, jag vill veta vad de tycker. Är det en bra idé? Uh, det finns. Och det kommer ni nog få se. Alltså om mm. man kollar på Clues, han gör opartiska nyheter. Jag, jag har aldrig sett någon problematik i hans nyhetskanal. Han har lagt ut saker och ting om mig som jag inte har velat komma ut till internet. Vi har bråkat jättemycket. Så det är bara bullshit att ni tror att han är styrd eller att han och jag skulle vara bästa kompisar. Det är också något så här, alltså rent och skärt påhitt. Ja, det är därför som Klo intervjuar dig under en timme där han ler öra från öra och skrattar åt de problematiska du, sakerna du säger. Eller det är ju därför Clue sitter en timme, eller vad fan det var, på Twitch och pangar CS och skrattar åt de problematiska sakerna du säger. Och det är ju säkert därför som Clue kommenterar en eld-emoji på bild som du laddar upp på dig och Linnea. Eller det ju säkert därför ni publicerar en video samma dag när ni båda talar gott om varandra. Ni är ju inte vänner. Det är ju konstigt att jag ser det sambandet då. Och det betyder ju mycket när det kommer från din mun, att Clue ger opartiska nyheter. Wow. Sen får man ju inte heller glömma att Rask gör ingenting själv, utan allting kommer alltid från alla andra människor. Den här mannen har inget talan, han vet inte vad som händer. Han vill liksom bara vara med i värmen och känna liksom att, åh... Hade det varit så hörni, hade jag då under 3-4 månader haft kunnat upprätthålla de där tittarsiffrorna på varje video jag gjorde? Om jag inte hade något eget att komma med? Jag sitter ju för fan i timmar åt gången och talar fritt ur hjärtat. Ni ser att jag sitter inte med något jävla manus. Jag sitter inte och tittar på någon jävla skärm. Jag, jag, och har jag stödpunkter så säger jag det. För att jag anser att jag inte har någonting att förlora utan jag sitter och talar i timmar ur mitt hjärta. Kan man göra det om man blir tillsagd av andra vad man ska säga? Eller har man då en jävligt stark brinnande egen åsikt? Jag visar ju handling att det är så, som jag säger. Du säger med ord att någonting är på ett sätt som visar du handling att så är det inte alls. För det första, jag är en jättejätteomtyckt kreatör. Jag kommer komma till vad en omtyckt... Det har jag aldrig sagt. Utan jag har sagt att jag är tacksam för den kärleken jag får. Eller vad fina ni är. Och jag upplever det som att jag är mer omtyckt än förr. Men fan vad äckligt jag skulle känna mig om jag satt och bara sa rätt upp och ner att jag är en omtyckt kreatör. Jag gör inte sånt. Det har vi däremot faktiskt sett prov på, gång efter annan, att Krippa är fullt kapabel till att göra. Han har gjort det flera gånger. Jag har talets gåva. Han har till och med sagt jag är ödmjuk. Han har sagt jag är snäll och se och Ja, hörni. Jag har inte sagt sådana saker, utan jag har sagt att jag upplever att jag är mer omtyckt för. Jag får mycket kärlek, tack så mycket. Så uttrycker jag mig. Krippa uttrycker sig på sättet som han påstår att jag uttrycker mig på. Tror ni mig inte? Titta på mina videos. Titta på hans. Åh, oh, vet ni vad det står på min TV? Regn i analkan. Vad mysigt det lät. Det är regn i analkan. Det är regn framme ankan. Hörrni! Jag alltså ska bara snabbt bevisa lite för att Crippa djur. <laughs> och samtidigt bevisa att Crippa vill att jag ska prata om honom. För att hur logiskt är det att sitta och säga att Rask har gjort 60 videos och menar att det påverkar det negativt i livet och då när den killen har varit tyst i flera veckor, Gör en video när man petar och väcker det då igen och drar upp saker och ting. När han själv har gnällt att Rask gör 60 videos, han vill ju att man ska prata om honom. För att han gör mer och mer väsen av sig ju mer tyst man blir. Har inte märkt det? Och sen sitter han och säger att ja oh, det är så jobbigt att alla pratar och vi är Kardashian och vi är Pamela och Tommy, Pamela Tommy. Usch. Kommer aldrig bli Pamela och Tommy. Jag tar det rask. för det finns saker och ting som internet aldrig glömmer. Varför då? Därför Tror du att han, att han, han kommer jag. svara sanningsenligt? Till vilken jävla nytta ska en frågestund vara? Klo sitter och redigerar, ser att det ringer ett hemligt nummer. Klo svarar. Då är det Olof K som ringer och säger hej, ställ mig frågor. Nu har vi frågestund. Från fängelset i Spanien. Klo. Alltså jag kan säga så här, att jag tror inte att Rask fattar hur, hur saker och ting mm. alltså, alltså händer eller fungerar överhuvudtaget i ett fängelse. Jag har aldrig suttit i fängelse, men jag vet att en telefon kan smugglas in. Jag frågasätter bara, vad, vad är mest troligt med tanke på vad, vad ni säger? Är telefonen insmugglad eller inte? Hur fick han numret? Varför har han bara en chans att ringa? Det, det mesta som de säger talar ju för att Olof sitter på en avtalad tid och har ett visst antal minuter att prata. Telefontiden är över, pang, det klickas, han kan inte ringa upp igen. Telefonen bara är insmugglad? Ja, men då kan han väl ringa upp igen då? Eller ladda den, eller vad fan som helst, det är inte fan vet jag. Jag vet inte, jag ifrågasätter bara det de säger och det de visar. ...pengar, Har man lite kontakter så är det inte speciellt svårt att få in en telefon. Det eh, frågar jag inte. Eh, bokstav som existerar i alfabetet. Alltså, du vet att det är en helt ny värld här. Du vet, han sitter där inne, kan kasta så jävla mycket skit på andra människor. I, alltså, om, man kommer ut i, om han skulle komma ut i verkligheten skulle han inte våga säga ett enda jävla negativt ord om, utan det är så fort man sitter i ett Jag har av princip, eh, både i livet men även på YouTube, att inte säga något om någon äh, som jag inte skulle kunna säga rakt till människan. Äh, som Säga Svär, till exempel. Där har jag sagt så här: jag gillar dem, äh, jag lyssnar inte på podden för att jag tycker att det blir för mycket, för tjafsigt, för syskon tjafsigt mellan Loa och Ali. Äh, men jag tycker om dem fortfarande, det hade jag kunnat säga till dem. Ja, det kan jag hade att såga dem mer bara för att få salt eller för sakens skull. Allt som jag sagt om Krippa skulle jag inte ha några problem med att säga till honom. Han vet vad jag tycker. Eh, oavsett om jag yttrar det på nätet eller inte, jag skulle kunna säga det till honom också. Eh, eller mag, jag vet inte vem du menar att jag sagt saker om som jag inte skulle våga säga i verkligheten. Eh, för att tvärtom, jag tycker det är viktigt att ta diskussionen. Eller menar du att, att eh, det skulle uppstå en våldsam situation? Ja men det får ju då stå för den andra parten. Jag använder min mun i alla fall. Uh, absolut Jag har hotat med våld och sånt när jag tidigare var frustrerad och ville vara någon annan nu jag inte var. Alltså, jag är en mjuk, känslig kille. I'm a fighter. I'm a fighter, nej I'm a lover, not a fighter. Så, jag är inte en fighter. Det enda gången jag har slagits, då har jag varit dyngrak. Dyng jävla asrak! <laughs> <laughs> som är kolsvart, man har stängt igen allting, då är det lätt att sitta och verkligen trycka ner människor. Och det är där hela den här videon egentligen handlar om. Det handlar om att trycka ner Clue så hårt i botten så att inte han ska orka att producera mer videos. Nej, det handlar inte om, utan jag håller mig ju till det vi vet och det vi har sagt och det som Clue sagt, låter det här trovärdigt eller inte? Och det enda jag pratar om, det är det här beviset som jag har sett. Men det enda anledningen till att jag pratar om det är för att jag har ju sett det, annars hade jag inte pratat om det. Jag har inte haft någonting på att förlora på att säga som alla andra gånger, ja men här måste det ju vara så här, Men den gången hade jag faktiskt sett ett bevis, så därför såhär, men jag har ju sett, det, jag vet. Um Det är väldigt lätt att säga, och komma ut i kojan, ut i världen, jag har varit ute i världen, det är därför jag är inne i kojan, för att jag hatar världen och alla är i dem, det är därför jag sitter här, jag vet vart jag trivs bäst um, och så vidare. Och skulle jag komma ut ifrån så skulle jag kunna säga till Krippa. vad jag tycker om honom, eller till Klo vad jag tycker om honom. Jag har tjafsat med Clue många gånger inom åren, som folk inte ens vet för att det har skett bakom kameran. Um, och då har jag sagt till honom som jag tycker om honom. Jag har inga problem med det, jag vet inte vad, vad, vad är det är du menar här. Hittills, ja, oh, nej jag kan inte ens. För det är där, då vi kommer till den där äckliga jävla skiten som existerar konstant, och det är den här cancelkulturen. Och den här cancelkulturen har ju Rask en gång varit emot, då Anjo mobbade Rask så pass mycket så att han... Jag, jag vet inte om Krippa förstår vad cancelkultur är, men det är alltså att man blir av med samarbeten, samarbetspartners, Eh, att du får dina sociala medier ifråntagna Pontus Rasmussen blev cancelled. Alla företagen arbetade med drog sig ur och varje plattform han fanns på tog bort honom därifrån. Nu finns han väl på vissa av dem igen. Men YouTube får han fortfarande inte finnas på och så vidare. Det är att vara cancelled. Att kreatörer sitter och uttrycker sin åsikt om dig, det är inte eh, att bli cancelled. Att två kreatörer bifar med varandra eller exposar varandra. Det är inte att bli cancelled. Att bli cancelled innebär att du blir cancelled. Alla samarbeten och sånt du har blir du av med och dina plattformar blir du av med. Då är du cancelled. Jag hade blivit cancelled, min YouTube-kanal valde jag själv att sälja och det här är den ju, det är den jag sitter och pratar på igen. För jag ångrade mig, jag köpte tillbaka den. Det hade jag inte kunnat göra om jag blev cancelled. För då hade, jag, då hade jag kunnat sitta och vilja köpa tillbaka den allt jag ville, jag hade inte kunnat den som jag ville. Jag har alla mina sociala medieplattformar. Um, och samarbeten har jag väl typ aldrig haft mer än något här och där. Dick Johnson hade jag samarbeten med ända till de la ner sin filial i Sverige, och numera bara finns i Finland. Men utöver det har jag bara haft något ”Hej, vill du marknadsföra det här?” en gång, en gång. Jag har aldrig haft några samarbetspartners eller något sånt där. Um, så att jag har aldrig haft något långvarigt någon långvarig samarbetspartner som ställer in sina samarbeten med mig på grund av någonting, eller att mina sociala medier försvinner eller något sånt. Jag har aldrig blivit cancelled. Um, jag är fortfarande emot cancel culture, men jag tycker att man får se saker för vad det är. Klubb blir inte cancelled, han blir ifrågasatt på grund av utav saker han själv har gjort. Och sen kan han ju svara eller inte, men han har sina plattformar kvar. Han sa ju att han, nu sa jag att han ju visst att han skulle radera sin YouTube-kanal om jag presenterade bevisen. Och jag pratar med någon just nu som det väl ändå rycker rätt mycket i. Så vi får se. Men, i alla fall. Jag vet inte, här pratar du ytterligare om någonting som inte är äckligt det här, tycker jag valde att gå ut och sätta sig i bilen och gråta för att familjen inte kunde ta mer kritik. Men ändå så sitter han här och gör en dubbelsidig vidrig Han trycker ner Olof K i botten och han trycker ner Clue News i botten. Jag är ingen fan av... Alltså, jag vet inte vilket av allt du menar när jag och Annie Bifa för. men mycket av det som vi, som vi bifa om var ju faktiskt fullt befogad kritik. Vet ni vad Annie har sagt till mig? Flera människor har jag, eller jag vet att det är någon i alla fall har hört av sig till Anjo och nu, du, kan du ta bort den här videon om mig. kan du ta bort den här videon om mig. Jag har aldrig bett Anjo ta bort någon video om mig. Uh, och jag tror till och med att jag har fattat det som, han kan ha sagt det rakt ut, men jag har i alla fall förstått det som mellan raderna att om jag vill kan han ta bort dem. Uh, men för mig är det ändå viktigt att om jag ska komma någon vart i mitt liv och kunna utvecklas, och nu pratar jag inte om YouTube, nu pratar jag om mitt privatliv och där vet ingen av er vem jag är. Så är det ändå viktigt för mig att kunna, även om jag har gått vidare, så är det viktigt för mig att ibland kunna påminna mig själv, kunna ändå stå för det, jag har gjort de här sakerna men det är inte den jag är idag. Jag vill inte att det ska försvinna. Jag har aldrig bett Anjo ta bort någon video han har gjort på mig. Jag tror nog att de alla ligger kvar. I alla fall videon Rask inte vill att den ska komma ut och sånt där. Och jag, jag vill inte att den ska försvinna. Hade han frågat mig, ska jag ta bort den? Jag hade jag sagt nej. Har den kvar. Jag skäms inte för något av det, jag står för det, det är inte den jag är idag alltså. Däremot hade jag velat ha bort den, det hade ju varit lite oroväckande för då hade jag mer sett som att, ja, fan jag är shady, det finns nog lite gamla anor. Låt den ligga kvar liksom. Så att när Anjo kritiserade mig, det var fullt befogad kritik och jag fick helt enkelt ta det. Sen har jag också säkert sålt det och mycket av grejerna vi sa kan väl säkert ha varit i affekt också. Men absolut så hade Anjo fog för att kritisera mig och de får ligga kvar. Man måste se det för vad det är och det gör jag. Det är, visst, det kanske inte är kul, men så är det. Liksom. Och det tycker jag är viktigt. Vart var jag skulle komma med det här? Med vad var han sa? Det just det, därför menar han då att jag kan inte idag sitta och kritisera eh, Olof eller, och Klo för att Klo delar det här, eh, Klo får dela vad han vill, jag sitter bara och pratar, det här kan hända, dela inte det här, det är ingen bra idé, och sen så gjorde jag ju det ändå, hade jag bestämt så hade han ju inte gjort det, det är ju ett bevis på att jag inte bestämmer någonting faktiskt. Jag kan ju inte göra annat än att sitta här och tycka och tänka, och sen får människor göra precis som de vill. Eh, och mer än så är det inte, till det liksom. Vad var det mer jag skulle säga? Jo! Uh, ja, vi får se vart han vill komma med det först. Han trycker ner Olof K i botten och han trycker ner Clue News i botten. Jag är ingen fan av Olof K Gustafsson heller. Han har gjort jättemycket problematiskt och vi har nästan slagits mot varandra nere i Spanien. Men man måste ändå säga en sak att Olof K har ju ändå visat att han har haft uh, väldigt mycket pengar och kunnat röra sig i en väldigt, väldigt etablerad krets där nere och haft mycket kontakter. Man kan inte ta det ifrån honom som helst kan inte gå och köpa en roll för en halv miljon eller bo oh, på det lyxigaste kvarteret i Dubai. Det funkar inte så om man inte har pengar. Sen var pengarna kommer ifrån, eller pengarna som är från första början, eller vad, vilken slags business, det är skitsamma. Pengar är pengar, och pengar är någonting som man har haft, och någonting som Rask aldrig kommer att vara i närheten av. Därför tror jag att det finns någonting som triggar honom till att känna att avundsjukan är verkligen här uppe. Mm. Hörni, han... alltså en sak som jag har lite svårt med Uh, är det här med avundsjuka och sådär. Uh, det är något som jag inte riktigt förstår. Uh, oavsett vad det är, alltså, som, jag har till exempel sett att folk kan bli avundsjuka på vänner och så vidare. Alltså, Jag har alltid glatts åt mina vänners framgångar. Jag har aldrig känt när de har skördat någon framgång, vare sig det är Let's Feast, eller vare sig det är Anny eller vem det nu kan vara. Och jag gör dem för att det är ändå framgångsrika människor som det går bra för, som har skördat många framgångar och som ni vet vilka det är. Och det är därför som jag, som jag jämför med dem. Då. Jag har aldrig, genuint aldrig känt avundsjuka varför har de det där, jag förtjänar det där. Utan tvärtom, jag har genuint i min själ blivit glad för mina vänner. Kunna dela deras glädje med dem, eh, vad det nu än gäller. Eh, till och med hjälpt dem att pusha deras grejer för att jag är stolt. Eh, avundsjuka så så och svartsjuka har aldrig funnits i min kropp. Jag har aldrig sagt till en flickvän, du ska vara hemma klockan 22, ringt hundra gånger på krogen, vilka är du med, var är ni? Utan så här, det är, Hon ringer mig, hej vart är ni? Eller jag ringer, hej vilken tid du är du hemma? Jag bara så du vet, ska jag och lägger mig eller något sånt där. Um, <hör> sjuka tror jag bottnar i en egen osäkerhet på något sätt, jag duger inte själv och hon söker sig till någon annan eller något sånt där. Eh, men så so be it. det är inte mitt problem, då är det ditt problem. Liksom, lite. Och sen så kan man ju, om ja, hon var ju otrogen, ja men då valde jag att vara kvar och vi jobba som hon gjorde när jag var, och, och det är jag tacksam för, liksom. man är två. Eh, vart ska jag komma med det? Jag pratar allt så mycket så jag kommer av mig. Fan vad ful han blev som Rask aldrig kommer vara i närheten av. Jo, avundsjuka var det. Eh, tvärtom, jag gläds åt människor, och deras framgångar, vare sig det är någon jag känner eller inte känner. Eh, va, vad hos Olof K skulle jag vara avundsjuk på? Jag föredrar lugn och ro och stillhet. Eh, en trygg plats, det jag utgår ifrån och verkar och det jag är och rutiner och så. Här. Olof K lever ett liv där han är i en ny stad varje dag, pengar ut och in och, och han verkar gilla solen och ligga på stranden, jag hatar det, för, jag menar det finns ingenting i Olofs liv som jag är avundsjuk på för att jag vill inte ha någonting som man har. Beviset på det är väl nu senast liksom när jag ändå fick in lite kulor eh, här på senaste Jag har kunnat åka vart fan jag vill i hela världen. Jag har inte gjort det. Jag är fortfarande här hemma. Köpt en ny kamera, ny mick utöver det. Grabbarna har fått nya cyklar och eh, sådana här grejer liksom. Vi har kul här istället. Eh, jag avundas ingenting som Olof har. Tvärtom så upplever jag att jag har något som han inte har. Och det är jag glad för, jag förstår vad som är viktigt i livet, vad som har ett riktigt värde. När Olof ligger på dödsbädden det spelar det ingen roll hur många Rolex han har på armen eller hur många Rolls Royce som står utanför. Du ligger där själv din jävel för att du är ett avskyvärt äckel. Då vill man väl vara omgiven av människor som tycker om dig. För den du är och har varit, för dem genom livet och, och såna här saker. Jag menar, det, det finns ingenting jag är o, o, avsjuk på hos Olof jag är inte avundsjuk på hans familjeförhållanden. Jag är inte avundsjuk på hans levnadssätt. Uh, alltså, så länge jag har en dosa snus i fickan, tak i huvudet, mat i magen och glada barn liksom, så, så är jag glad. Och, genuint alltså. Uh, jag kan boka, nu kan jag boka en resa om jag vill. Nu finns den möjligheten för mig. Att kunna boka en resa var jag vill. Jag kan boka en resa just nu var jag vill. Jag vill inte. Min fru vill inte. Vi pratar om dagsutflykter och så, för vi vet vad som passar oss bäst. Och vad som vi mår bra av. Det finns ingenting hos Olof som jag avundas. Utan du pratar som att jag döljer mina egentliga åsikter bakom något annat. Vilket jag inte gör, utan jag säger som jag tycker. Mitt problem med Olof är inte att jag är egentligen är avundsjuk men hävdar det här istället. Utan mitt problem med Olof är vad han har gett uttryck för, vad han har sagt, vad han har gjort, och nu ska Clue ge honom plattformen att nå ut igen. När ingen ens vill, folk säger ”gör inte det här”. Och sen har jag pratat om det. Därför tror jag att det finns någonting som triggar honom till att känna att avundsjukan är verkligen här uppe. Mm. Han, fan vad ful han blev i mina ögon nu. Hörde ni? Det här pratade jag om sist i mina, min video. Fan vad ful han blev i mina ögon nu. Och där förstår jag alltså... Ja, kanske vid 10 skulle någon nog förstå vad jag menar med att han blir... Vad ful han blev nu. Det är alltså metaforiskt när han beter sig och uttrycker sig så. Det är inte attraktivt att ljuga och vara snake och säga att det här är min intention fast det egentligen är något annat och så vidare. Det är snakeigt och det är orimigt. och då blir man ful. Inte bildligt talat. Oj, vad han ser ful ut med sitt utseende. Utan han blir ful. Det här förstår ni ju. det ser ut som man luktar illa med. Det, det, här, det här får mig att tänka jävligt, alltså jävligt mycket. Vad fan har Clues utseende? Och... Och jag visste att Krippa är så pass lågbegåvad att han skulle tro att det handlar om hans yttre utseende. Det var därför som jag motade Olle i grinden. Och det kommer ju inte Krippa, begripa vad det innebär, men alltså... Han kan läsa som en bok så pass klart och tydligt att jag visste vad han skulle säga här. Så att jag, jag liksom förklarade situationen innan han ens berättade den. Vi lyssnar på vad jag sa igen. Oversjukan är där och någonting... Fan vad fulan blev i mina ögon nu. Fan vad fulan blev i mina ögon nu. Hörde ni vad jag sa? Usch, det ser ut som han luktar illa med. Krippa alltså inte kapabel till att förstå när någon, när någon pratar... Han hör väl vad jag säger? Vad ful du blev nu! Eller tror Krippa på fullaste allvar att en mening är kapabel till att ändra ditt, ditt yttersta utseende? Nej. Alltså förstår du att det var någonting han sa som får mig att tycka att han blir ful i mina ögon och att han luktar illa med. Det var ju uttryckligen, ordagrant, vad jag sa. Men här sitter du och pratar om utseende, och hur fan ska jag bemöta det då? får mig att tänka jävligt, alltså jävligt mycket. Vad fan har Clues utseende och lukt och personlig hygien med din YouTube-kanal att göra? Ingenting. Jag pratar metaforiskt, det gör jag ofta. Det gör jag väldigt ofta. Och det är inget jag skyddar mig med nu bara för att, utan det vet ni att jag gör. I varje video pratar jag nog metaforiskt, på flera olika ställen, i varje video. Det är inget nytt, det vet ni. Skulle du verkligen sitta och titta på ett klipp på din mobiltelefon, sitta här och göra narr av honom inför hela din publik? För att det är där... För det övrigt ni. tror ni att det är Krippan som har redigerat det här? Är det så här hans spökklipp och övriga reactions är klippta? Eller kan det vara hans BFF som har gjort det? Den andra killen som också börjar på se? Eller jag väl inte vem har gjort det? Han har ju inte gjort det här själv i alla fall. Gör. Och nu kommer folk säga att jag gör samma sak. Det jag vill göra, jag vill bara markera att det här är inte. Det han gör när han gör en reaction det är att filma i OBS, där han är en liten fyrkant i ett annat klipp. Här är han alltså rundad och har en template. Det jag ligger i en ram och han har sin egen banner under. Det när han för bara några dagar sen hade en. Ja, det är inte han som har klippt det här. Okej, för fem måde. Kom... Du är ingen som man kollar mina kommentarer. Har någon annan som inte gillar mig mer i på tåget här, kanske. Cici kan vi kalla dem. Ta det. Och alla säger, men du kommenterar ut. Och det är bara vad jag tror, det är inget jag hävdar. Jag går väl för fanligt in och skriver en kommentar för att sen kommentera. Utan jag svarar ju bara på kommentarer som jag har fått. Det han gör nu är att sitta och verkligen trycka ner honom i botten, säga att han luktar illa, att han är ful. Men snälla, alltså, han är så pass jävla dum, Karn. att han hör inte vad. Jag, jag säger, vad ful han blev nu i mina ögon efter en mening han säger. Då måste ju Kippa på fullaste allvar och tro att jag tror att en mening han säger kan ändra hans utseende. Eller vad skulle det annars vara som gör att jag tycker han blir ful om inte det han sa precis, som gör honom oattraktiv. Så här pass jävla obildad kan du väl för fan inte vara. Det är väl inte möjligt. Alltså dålig hygien och allting. Sen får man inte glömma en sak för internet glömmer aldrig Rask. Du ska inte tro att du är någon, eh, vad heter det, immortal man här. Jag vill bara säga en sak. Du har du gjort en hel video och tryckt ner Olof K och sagt att han inte hör hemma på internet och att det är vidrigt att han ens får någon talan. Men det gick bra när Olof K pröjsade dig pengar så du kunde ta hela din familj och åka till High Chaparral. Och nu tar du någonting ur kontext så att det sjunger om det som du alltid gör. Ska du berätta hur det, hur, hur det var? För att det du säger Stämmer? Delvis. Här har du lämnat mycket ur... ...situationen. Som faktiskt spelar väldigt stor roll. För er som har varit med ett tag vet ni att jag var ofta live på YouTube förr. Och då hade jag switch donations i mina livestreams. Och jag listade namnen så här. Top donator. Så gör de väl på Twitch nu tror jag, det är inte så många som har det live på YouTube än så längre. Uh, jag vet inte fan, jag har det ibland men då kör jag inte donations längre. Uh, till största del för att jag inte behöver det. Uh, och sen så orkar jag inte mer liksom. alltså vet ni hur många gånger jag har fått, som jag har hållit på med Skatteverket, ja men det är ju gåvor, det här finns ingen gåvor på skatt på <laughs> Så att, Det är inte värt att hålla på envisas med Skatteverket och hålla på med det där utan... Um. Men, i alla fall. Då satt jag i en live, Olof donerade pengar. Det har han gjort även till Klue Clou i Klues livestreams. Skillnaden på mig då och Klo var att jag ändrade inte min approach till Olof, trots att han donerar pengar i en livestream till mig. Jag har samma förhållningssätt till Olof och samma approach till honom. Vill han kasta sina pengar på mig? hej fine, jag är 100% övertygad om att jag gör av dem mer dem på ett bättre sätt än vad Olof gör. Um, Olof har de pengarna i sin ficka Um, och Han kommer att spendera dem. Skickar de dem inte till mig och jag gör ju vettiga saker för dem så kommer han att uh, köpa en Rolex som han trycker upp i arslet på folk och säger att de är sämre med för det. I don't know. I alla fall, Olof donerade ett par 500-lappar så han kom väl upp i ett par tusen spänn tror jag i en livestream. Um, och jag tror till och med att han hade någon sorts tävling med någon annan om Swish tror jag. Det fungerade helt enkelt så att Olof vill ju inte bara donera till mig för att vara snäll utan han vill ju visa att han var bättre än alla andra för att det var någon som skickade en hög donation då skulle Olof skicka en ännu högre och en till och så vidare. Ja, men absolut, de pengarna satte jag sprätt på under den sommaren, vi åkte till i Chaparral delvis. Och sen om de pengarna kom just därifrån eller någon annanstans ifrån vet jag inte, men de gick ju till oss i alla fall. Så att absolut har jag mottagit pengar, men är Olof K så jävla dum att han i en livestream vill swisha pengar till någon han hatar, ja men gör det du. Alltså, jag kan göra något roligt med min familj för de pengarna. Men får det inte låta som att jag sökte upp Olof K och du, du, skulle du kunna skicka ett litet tillskott till min familj så att vi kan åka till i Chaparral? Vi hade bokat vi skulle åka dit oavsett, det var en plan att åka dit, vi skulle göra någonting, visste inte vad, High Chaparral, okej, okay. vi kör High Chaparral, vi bokar High Chaparral, um, det var inte Olofs idé, det var inte på grundet av Olof, um, men han donerade pengar, absolut, i, i anslutning till att vi åkte dit. Ja, det stämmer. Men du får låta som att vi hade inte åkt dit om inte Olof hade skickat pengar. Vi hade inte, jag vet inte vad det vill få låta som, men du berättar ju inte hur det gick till heller. Ungarna blev glada, fick käka gratis glass. Du var jätteglad, gratis inträde, gratis mat. Tessan fick äntligen komma ur... Gratis? Alltså, vi fick ju betala för allt detta. <laughs> ...och istället för att åka på Tallink Silja och träffa andra män och ligga med, så fick... Hör ni förstår ni vad jag menar? När jag pratar om Krippa och bemöter honom så är jag saklig och håller mig till grejen. Han pratar om vilka min fru ligger med eller inte eller hennes skulder och så vidare. Om du har ett problem, förfråga så här. Krippa och min fru, jag tror att de har aldrig utbytt mer än ett hej, tror jag. Om ens det. Han är också sur på mig. Och det här säger allt om vem man är. Han drar in Lisen pratar om hennes preskriberade skulder. Han drar in Therese. Han pratar om våra fruar liksom. Och... Jag vet inte, vart ska jag börja? Han bevisar att han inte har någonting. Han har inget av substans. Han visar att han är tio år i huvudet för att han förstår inte att folk ser att varför pratar han de om deras fruar när det är dom de han har problem med. De här alltså, det är döfött. Det är döfött. Va, vad ska jag säga? Vad fan ska jag säga? Ja, jag och min fru har varit otrogna, vi har tagit lärdom av det och det har styrkt vårt äktenskap. Förlåt, Krippa Eller, varför ska det diskuteras på din YouTube-kanal när vi pratar om dina liksom, skatteskulder och saker som du själv har pratat om? Jag förstår inte hur det hänger ihop. Det är bara det är så äckligt. springer omkring med familjen och njuta av en hel dag på High Chaparral som Olof K betalade. Och sitter du här och gör alltså... en hel video. Vi tog en dagstripp till High Chaparral. Vi åkte inte all inclusive till Bangkok. Eller Koh Samui, utan... Vi åkte tidigt på morgonen, kom hem sen på kvällen. Vi åkte till High Chaparral Med familjen. På sommaren. Ja, <laughs> alltså... En hel video trycker ner honom i botten. Mannen, han hjälpte dig en hel sommar. Han såg till att du kunde ta din familj, dina barn och så till... Nej, det gjorde han inte, utan vi hade åkt dit oavsett gubben. Alltså... Jag hade en livestream, Olof skickade pengar, någon annan swishade mer, Olof var provocerad, skickade mer. Hur kan jag shameas för att jag åker med mina barn kanske på sheph sommar? När vi hade bestämt att vi ska göra någonting nu den här sommaren. Ja men dagsutflykt, köpa det här lagom, vi behöver inte sova någonstans, det passar oss perfekt. Sorry, klippa. Ja, Olof är idiot och vill swisha, ja, men han får gärna göra det igen. Och jag kommer fortsätta pissa på honom. Det du säger är egentligen att... Fan att du inte är two-face då. Olof har skickat pengar, då ska du vara glad och trevlig. Jag hatar Olof. Han är, han är piss, han är avskyvärd. Swishar han sina pengar till mig? Är du dum i huvudet? Fine vill du swisha mig? Ja, men gör det. Jag hatar dig lika mycket för det. Jag anser inte att det är dubbelmoral. Tvärtom så anser jag att jag borde köpt och att det vore dubbelmoral om jag hade tagit emot hans pengar och fått en trevligare approach till honom och betett mig på ett trevligt sätt, precis som Klo faktiskt gjorde när även han fick pengar av Olof. Han ändrade approach. Det var gemytlig stämning. Det var det inte när han skickar pengar till mig. Han kan skicka en miljon. Det var väl kanske det som var hans syfte. Fan, när ska han vända? Jag vänder inte. Jag tycker det jag tycker. Hur mycket pengar den kastar på mig. Är du sen så jävla dum att du vill ha så pengar på mig? Ja, men gör det. Jag kan ta dem och göra något kul. Jag kan använda dem på High Chaparral, dit jag ändå hade åkt. Men tack. Att de fick ett leende på läpparna, Skratta. Nu på det jättedryg, extremt manipulativ. Så tror du att folk inte glömmer. Det var likadant det här när du lurade alla dina följare med hunden. Även om det är en upprepning nu, jag skiter i vilket. Folk ska komma ihåg. Du blåste dina Folk kommer ihåg! Och jag har redogjort för i flera videos, sagt att jag tar fullt ansvar för allt jag har gjort. Jag har varit ett svin och jag kan inte göra mer än att svara på era frågor. Vissa frågor har jag svarat på tusen gånger. Och vissa, jag menar, krippa snälla någon. Vad jag gjorde 2018, för fan. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Vad jag gjorde för sex år sedan. Eller otrohet mellan mig och min fru och så vidare. Vad fan har det med något av detta att göra? Förstår du inte? Jag är på en insamling för en hund. De, de betalar alltså dig. Hipp dök upp Kronofogden hit och sa, men vi väntar till så här. Det här var för rask skuld där borta, det tog bort sen, för att han fattade punkt och pricka. Det här var för rask skuld där borta. Han hade följare. Uffe hette han, från Tranås. Nu är Förstår ni nu vad jag menar när jag säger att jag har inget mer att säga? Uffe. Hunden. Otrohet. Alltså. Är det något nytt som kommer någon gång? Eller, Krippa, Crippa, ni så här, hör ni Jag ska bara belysa en sak, det Krippa gör nu. Han fortsätter som han gjorde mot mig innan allt det här om honom kom fram. Och han tror att det ska funka fortfarande. Skillnaden då på mig och Krippa att jag har liksom bröstat allt, stått för det och pratar om det ganska ofta i videos, och till och med ingående hur jag har gått tillväga, vilka insikter jag kommit till och hur det har påverkat mig att gå vidare och så vidare. Eh, och redogjort grundligt när jag har hävdat någonting hos mig själv. Du sitter och <går> pratar om samma saker, helt utan insikt. Alltså skillnaden på dig och mig är ju att du sitter och försöker shama mig för saker som jag har redogjort för, svarat för och står för, men har gått vidare från. Medan jag påtalar saker som du gör just nu, som dina följare söker svar på. Du förstår inte att det här är inte något där vi sitter, utan folk vill ha svar. Om så inte... Alltså, han tror på något sätt att det här har med mig att göra. Jag för bara många, många talan när jag säger alla de här sakerna. Och sen så sticker det, har du problem hos mig sen? Alltså, yes, jag kommer ingen vart hörni. Jag sitter här och, och gör den sista klippa-videon och förklarar att anledningen till att jag inte jag gör några fler klippa-videos, det är för att det kommer inget nytt. Han pratar om samma saker hela tiden. Han försvarar det som idioter gör i dagens ljus och säger att Ras kan inte kritisera det för att för flera år sedan gjorde han det här. Um, han förstår inte de här sakerna och vi kommer ingenstans. Ingenstans! Så där har jag ju sagt att jag är så färdig med Krippa. Så länge han inte drar ett helt nytt jävla fantastiskt påstående ur ärselet, så kommer jag nu att vara tyst för att det är så här det låter. Rask fru har varit otrogen. Skulder. Vem betalade rask skulder? Hur många gånger har Krippa pratat om Ulf nu tror ni? Hur många gånger har Krippa pratat om Ulf? Jag tänker inte redogöra för en gång till. Jag tror inte att någon kan sitta och vadå? Jag kan inte förklara det? För att då får ni bara titta på några, jag tror att jag har förklarat i varje klippa video som jag gjorde, så att titta på någon av dem! För att det jag har gjort är att bemöta Krippas lögner där han har ljugit om mig, i grundläggande detalj, på flera olika sätt, I ingångsvinklar och så vidare. Och sen så, vad menar här nu då Krippa? kan du svara? då drar han upp något nytt bara istället. Här har ni skillnaden på vem man bifar med. Titta på hur det gick när jag bifade med Simon och titta på hur det går när jag bifar med Krippa. Det är inte hos mig det här, det här problemet ligger, utan när jag bifade med Simon så var vi två jämlikar som förstod att, eh, som fortfarande hade respekt för varandra eh, och, och vi höll oss sakliga Både han och jag. Vi avvek aldrig från linjen utan han pausade, bemötte, hade ett sakligt problem som han lyfte. Jag gjorde en video där jag sakligt svarade eh, på, på var enskild fråga han ställde, varje punkt. Eh, och jag drog inte in hans utseende och jag gjorde inte narr av honom och jag gjorde mig inte lustig på hans bekostnad. Sådär. Eh, utan jag hade fortfarande respekt och jag gjorde mig inte narr av honom, jag gjorde mig inte lustig över hans utseende eller över hans sätt att tala och sådär, utan jag höll mig till, till det han pratade om. Och han höll sig till det jag pratade om. Sen pratar man med krippa och försöker få svar på en, en sak. Och då möts man av tio mothugg med varför man hade skulder som någon annan betalade eller varför ens fru är otrogen. Alltså, det var ju inte, kan du bemöta kritiken sakligt? då det är skillnaden på person och person. Det var allt jag hade att säga, hörrni. Jag har inget mer att säga. Det är, det är lite halva videon kvar, men jag kan inte för mitt liv tänka att det kommer någonting nytt. Han Han fick pengar. Han betalade av rask skuld förändringar och sånt, för att han var inte riktigt i sitt sinnesfullt... Alltså han var inte... Sen ska man med den briljanta idén att det är om allting sånt här på. Jätteproblematiskt, jätte det är ingen som video videos, så här är såhär här: du har inte förändrat, och det handlar inte om att dra, emot något, dra igång något drama. Kippa, uh, om jag har förändrats eller inte, är du inte en person kapabel till att se? Uh, för att den enda bedömningen och avvägningen du kan göra, det är ju videos på YouTube. Det jag pratar om är liksom ner till min fundamentala existens, <laughs> i mitt pri privatliv. Uh, jag sitter väl inte här och mediterar och manifesterar och flummar och sådana där saker. Eller, det tillhör mitt privatliv. Det är inget jag har bakom kameran. Du vet inte vem jag är bakom kameran. Men däremot, uh, om du visste vem jag var bakom kameran, uh, shit, Rask sitter i sitt rum och mediterar. Hade Rask 2018-2019 sett det så hade han sära på skinkorna, fisit honom i ansiktet och tyckt att han är en fjolla. Liksom. Men det är till och med den jag är än idag. Uh, alltså, jag har ingen prestige att förlora längre. Tvärtom. Så, så, förr ville jag vara omtyckt uh, och ansåg att jag kan inte visa vem jag är. Idag vill jag vara omtyckt för den jag är och inte för någon jag inte är. Uh, jag har i många år liksom maskat och, och velat ha en tuff, ett tufft yttre för att ingen ska se den liksom skörbara personen här, som jag nu faktiskt ger uttryck för att vara, som jag inte har något att förlora på att prata om känslor, hur det påverkar mig, alla sådana saker. Tvärtom så är det lite som övning för mig efter att ha varit sluten och stängd i alla år, att faktiskt prata mer om hur jag mår, hur jag upplever saker, hur det påverkar mig och så vidare. Och ingen jävla krippa med fejkmuskler och pyttekuk liksom kommer ju, ja. Roids. Ja, och det säger jag faktiskt att ingen man som är välhängd sitter med de här frustrationerna och gapar om saker som den jag gjorde för flera år sedan. Medan man försöker rättfärdiga sin egen skit och totalt saknar insikt. Jag menar, varje video, åh jag är en snopp eller hur? Jag går i botten, eller hur? kommer igen nu. Är det det allt det här handlar om? Eller vad är det? Jag vet inte. Det här gör jag med lustiga vi klippa men det tåget är redan gått. Han är redan Sveriges största meme och det har han gjort sig själv till. Um, det skulle vara spännande att faktiskt kunna bemöta Krippa där han är saklig. Och håller en röd tråd och bemöter det man faktiskt pratar om. Det kanske är det han tror att han gör när han pratar om vad min fru gjorde 2018, att Ulf betalade mina skulder. Och det är lite det jag menar, att det är ingen idé att ens ta fight från början. Hörni, ni är fan bäst, var och varenda en av er. Följ mig på Instagram, RealRask är ett enda ord. Um, skaffa en drömfångare för att skydda er från sånt här skit. Ta hand om varandra. Det är viktigt.